Vad gör du? Skriver poesi. Ja. Vad skriver du om? Om kärlek och sånt. Gamla vanliga. Du då? Vem är du kär i då? Ingen. Men lägg av. Kan jag få den? Sipprar ut. Lyser upp. Håller tillbaka ett leende. Men du gör mig lycklig. Så jag ska le och skratta.